tänkte prata lite kort om den här kameran som jag har använt under drygt ett år. Och det är Nikon D3200 som är en digital systemkamera, eller en DSLR som man kallar det för. Detta är min första DSLR och jag fick den till ett bra pris. Jag köpte den här D3200 med 18-105mm objektivet då, och köpte även till ett sånt här solljusskydd då för solljus då. Och detta är som sagt min första DSLR och jag har använt den i drygt ett år. Och min erfarenhet är inte så jätteomfattande när det gäller just systemkameror, men varför jag valde denna framförallt var för att i jämförelse med motsvarande kamera på Canon-sidan då, som jag valde mellan. Och Canon-kameran var lite sämre på att ha bilder i miljöer där det var dålig ljussättning. Så kallade mörkerbilder och liknande då, eller i diffusa miljöer, och det var just den här kameran var lite bättre på det, så att det var lite grann en av anledningarna till varför just jag valde just denna kameran då. Det kan ju vara lite olika för hur du gör givetvis. Man ska alltid utgå från sig själv vilka behov man har när man köper sina teknikprylar då, tycker jag. Jag tycker att den har varit väldigt bra på olika sätt. Dels så är menyerna i kameran då, de är på svenska och har varit väldigt lätt att sätta sig in i vad saker och ting betyder. Jag har ju fått köra lite videokurser och sådär online och köpa en del utbildningsmaterial då. Och även övat en hel del med att ha just mörkerbilder på nattetid och sådana här saker. Med öppen slutare och uppställd spegel och en massa olika sådana här roliga effekter man kan göra. Jag tycker absolut att det här är en av de kamerorna man ska överväga om man vill köpa sin första digitala systemkamera då. Dels för att den är lätt att lära sig, den har många förinställda funktioner på automatläge och du kan även köra manuellt och tar väldigt snygga bilder då, om du vill ha full kontroll av effekter och miljöer och sådana saker man vill skapa och lära sig då. Väldigt bra plattform att utgå ifrån. Sen har jag köpt till ett separat sån här bärrem, eller kamerarem, vad man ska kalla det. Det kan man rekommendera också, för kameran väger lite grann som sagt. Det är ingenting man stoppar i fickan och går omkring med i princip. Sen kan jag rekommendera att man köper till en sån här. Finns att beställa online för ganska så små priser då. Ett linsskydd, alltid bra att ha. Inga repor på objektivet, då blir det jobbigt. Utöver det så ingick ju också då den här lilla dongen som man stoppar in i sin kamera. Den fungerar lite så här, ska vi se. Då stoppar man in den här till Sonica. Sen i kameran så finns det då programvara som automatiskt känner av när den här är instoppad och sänder en wifi-signal. Den skapar en wifi-zon helt enkelt som du ansluter till antingen med din dator eller med din mobil då. Och tanken med den här är från början då att man ska använda mobil. Jag vet inte hur det är på iPhone-sidan, men på Android så finns det en app som man använder som en slags fjärrutlösare då, istället för att använda en kabelansluten fjärrutlösare. Fungerar väl lite sist så där tycker jag. Den funkar väl okej, men jag föredrar nog att använda en kabelansluten fjärrutlösare om man vill så att säga. Utan att behöva trycka på kameran när man ska ta bilder när man vill ha uppställd spegel med lång utlösartid och så. Dessutom så överför den ju bilderna direkt till din telefon när man tar bilderna också, så att tar man högupplösta bilder så kommer det ta väldigt mycket utrymme och ta en stund att överföra från kameran till telefonen. Det drar också batteri ska man ju tänka på, så att batteritiden blir avsevärt sämre när man har den här inkopplad då. Så det kan ju vara någonting att tänka på. När vi pratar om batteritid just så tycker jag att batteritiden har varit grymt bra faktiskt, över förväntan.
beror lite grann på vad man har för användningsområden givetvis, men jag kan vara ute en hel natt och fotografera med långa slutartider utan problem. Objektivet tycker jag också är väldigt bra allround. Jag har ju inte så specifika behov än så länge eftersom jag betecknar mig själv som en glad amatör i princip på fotografisidan. Det finns mycket att lära, man blir aldrig perfekt på detta. Det är ju lite av en artistisk form också. Så att, kanske inte så detaljrik recension detta, men jag tycker absolut att det är en ruggigt bra kamera för pengarna. Tar ruggigt bra bilder. Du kan filma i HD också med väldigt bra ljud. Du kan köpa till exempel stereomikrofon som är speciellt tillbehör till denna. Du stoppar in och sätter i här uppe då. En riktmikrofon då, som fungerar grymt bra. Det är riktigt bra ljud, riktigt bra bild. Du kan så att säga filma i HD-kvalitet. Jag vet inte om det är 1080 eller 720, kan jag inte svara på. Det kan ni se i specifikationerna sen då. Just det här objektivet har ju en hel del inställningar också. Du kan manuellt ställa fokus eller så kan du köra autofokus exempelvis för att skapa effekter och ta intressanta bilder. Sammantaget en väldigt lätt kamera att använda sig som även tar väldigt proffsiga bilder tycker jag i jämförelse. Jag kommer använda den här ett väldigt bra tag till innan jag går vidare med något annat kanske, får jag se. Den täcker mina behov än så länge och kommer att göra det en lång tid framöver. Möjligtvis kommer jag kanske komplettera med någon bättre sling och ett bättre objektiv kanske då för att byta lite mellan. Tack för att ni tittade. Hej!